Shri Guru Shri Juta Padakamalang. Hare Krishna, välkommen till våran kanal Bhagavad Gita Here It Is. Och den heter så på engelska för att jag läser både svenska och engelska, så jag var tvungen att välja. Och då valde jag utrikiska. Vi har Bhagavad Gita As It Is, för här har vi Bhagavad Gita som den är. Översatt och kommenterad av His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, och jag heter Labanga Latika. Vi har just hört Krishna i 10:e kapitlet. De 4 verserna, Chaturshloki, de 4 viktigaste verserna i Bhagavad Gitas budskap faktiskt. Han har talat om vem han är och vad hängiven tjänst är och hur det hela fungerar. Och nu får vi Arjunas svar. Verserna 12 och 13 sitter ihop här, så det blir ett paket. Jag läser sanskrit. Arjuna uvacha parang brahma parang dhama pavitrang paramang bhavan purushang shashvatang divyam adidevam ajam vibhum ahustvang rishaya sarve devarshir naradasthatha asito devalo vyasa svayang chaiva bravishime. Arjuna sa: du är gudomens högsta personlighet, den slutgiltiga hemvisten, den renaste, den absoluta sanningen. Du är den eviga, transcendentala, ursprungliga personen, den ofödde, den störste. Alla stora vismän såsom Narada, Asita, Devala och Vyasa bekräftar denna sanning om dig, och nu förklarar du den själv för mig. Och det här är lite grann den vediska det rätta sättet att ta emot en övertygelse. Nu för tiden är det liksom så att alla har sin egen lilla filosofi, men den betyder inte så mycket. Vi ser det mest som underhållning. Vi kan lyssna på en diskussion, vi kan delta i en diskussion, och sen går vi vidare med våra liv, för att det har inte betytt någonting på djupet. Men den vediska traditionen är den att man studerar från vedaskrifterna, men även det som kommer från vedaskrifterna är väldigt, väldigt brett område. Det är väldigt omfattande litteratur. Så det finns olika skolor för olika spår eller tankegångar och så vidare. Att om en lärd person möter en annan i en filosofisk debatt, och den ena personen kan påvisa att jag vilar mig på de här källorna ifrån vedaskrifterna, jag applicerar de här logiska tankegångarna för att komma till den här slutsatsen. Blir man då överbevisad, så accepterar man det. Så säger man att jag förstår att jag accepterar din tolkning. Jag kan se att du har starkare argument, att du är starkare förankrad i vedaskrifterna, och jag förstår nu att det är så här det hänger ihop, och jag tar positionen som din lärjunge. Och så tänker vi ju inte idag, utan liksom, vi kan alla prata lite grann, sällan någon blir övertygad. Man kan naturligtvis också säga, jag kanske inte har din intellektuella skarpsinnighet, jag kanske inte kan bygga upp samma uppbyggnad av filosofiska argument, men jag lutar mig på att vad jag har läst från Bhagavad Gita, vad jag har hört från andliga mästare, även om inte jag själv kan formulera de här tankarna, så kan jag ändå inte acceptera att din framställning gör mig mer övertygad. Det är också ett ärligt sätt att säga. Men i det här fallet så säger Arjuna: nu har jag hört det här från dig. Allt vad du säger är rätt. Det är inte bara jag som säger det. Även alla dessa vismän från tidernas begynnelse. Så Arjuna, det är Arjunas svar på vad Krishna just har sagt. Jag läser innebörden. I dessa 2 verser ger Herren de moderna filosoferna en chans. Ty här framkommer tydligt att den högste är skild från den individuella själen. Efter att i detta kapitel ha hört Bhagavad Gitas 4 viktigaste verser blev Arjuna helt fri från tvivel och accepterade Krishna som gudomens högsta personlighet. Kraftfullt deklarerade han: du är Param Brahma, gudomens högsta personlighet. Och tidigare förklarade Krishna att han är allt och allas ursprung. Varje halvgud och varje människa är beroende av honom. Påverkad av okunnighet tror dock människor och halvgudar
Att de är absoluta och oavhängiga gudmens högsta personlighet. Utförandet av gudsangiven tjänst tar fullständigt bort denna okunnighet, vilket redan förklarats av Herren i den föregående versen. Tack vare hans nåd accepterar nu Arjuna honom som den högsta sanningen i överensstämmelse med de vediska påbuden. Det är inte så att Arjuna smickrar Krishna genom att kalla honom gudmens högsta personlighet, den högsta sanningen, bara för att Krishna är Arjunas närvän. Allt vad Arjuna säger i dessa 2 verser är sanningar som bekräftas i Veda. Vediska påbud fastställer att endast den som hängivet tjänar den högste kan förstå honom. Ingen annan. Vartenda ord som Arjuna yttrar i denna vers bekräftas av vediska påbud. Det är också någonting man kan tro då. De är goda vänner och Krishna säger någonting och Arjuna säger ja men klart att det är så. Det kanske man känner till om man har någon vän som man bryr sig om. Man vill att de ska vara nöjda och glada. Och så tror de på någonting och så vill man backa upp dem även om man kanske inte är helt övertygad. Men det är inte vad Arjuna gör utan han tar med vittnesbörden av de här namngivna vismännen som hör till universums historia. I Kena Upanishad står det att den högsta Brahman är alltings viloplats och Krishna har redan förklarat att allting vilar i honom. Mundaka Upanishad bekräftar att den högsta Herren i vilken allting vilar kan förverkligas enbart av dem som ständigt tänker på honom. Detta oavbrutna tänkande på Krishna kallas för smaranam och är en av metoderna i gudsangiven tjänst. Det är endast genom att hängivet tjäna Krishna som man kan förstå sin position och befrias från den materiella kroppen. I Veda accepteras den högsta Herren som den renaste av de rena. Den som inser att Krishna är den renaste kan renas från alla syndfulla handlingar. Man kan inte bli renad från syndfulla handlingar om man inte överlämnar sig till Herren. Arjunas accepterande av Krishna som den renaste stämmer överens med vedaskrifternas påbud. Vilket också bekräftas av upphöjda personligheter av vilka Narada är den främsta. Så om man landar i den här versen utan att ha hört föregående verser eller föregående kapitel så låter det kanske lite magstarkt. Här ställer sig Arjuna bara lovprisa Krishna upp och ner. Och hur hamnade han här? Han började ju inte här. Arjuna, det börjar med den här situationen av Bhagavad Gita är ju att det börjar i Mahabharat som är ett verk av antika Indiens historia kan man säga. Och allting har på något sätt byggts upp till den punkten när man står inför en stor strid. Alla var där. Alla arméer och generaler för hela kontinenten. Och Arjuna inser plötsligt att hur har jag hamnat här? Vad gör jag här? Varför ska jag vara inblandad i det här? Det är ju fruktansvärd tillställning. Det är inte värt det. Jag behöver inte vinna ett kungarike genom att slå ihjäl mina kusiner och lärare och alla andra som jag känner och respekterar i den här världen. Och så vänder han sig till Krishna. Krishna tar inte något litet kort pep-talk liksom. Han säger liksom inte bara ja men du kan göra det, du kan klara det. Utan han börjar verkligen från grunden. Och den allra grundligaste grunden, det mest grundläggande faktumet i existensen är att vi är inte de här materiella kropparna. Vår materiella livsuppfattning och vår kroppsliga identifikation är en illusion. För vi är en evig andesjäl som befinner oss i kroppen. Och det lär vi oss ordentligt, rejält och grundligt i andra kapitlet. Och har man inte varit med på andra kapitlet, gå gärna tillbaka till andra kapitlet. Sen hör vi i 4:e kapitlet att vi är alla eviga andesjälar, men den högsta själen, Gud, Parambrahman, Gudens högsta personlighet, är den från honom kommer allting. Vi emanerar som små andesjälar, delar av Gud. Alla materiella universum, alla materiella och andliga energier, allting kommer från Krishna. Och då har vi liksom en grundförståelse. Om vi inte känner till att vi är den här andliga själen i kroppen, om vi tror att jag är den här kroppen, målet med livet är att låta mina sinnens önskningar motivera mig till att sätta mig i kontakt med sinnesobjekten och sen dör jag, då är allting slut. Då finns det ingen anledning att intressera sig för någon filosofi. Då finns det heller ingen anledning att ta till sig vad Krishna
beskriver i Bhagavad Gita. Men om vi förstår, jag är en evig andesjäl, just nu råkar jag vara född i den här kroppen på grund av tidigare handlingar, tidigare önskningar, karma, tidens inflytande, liv efter liv. Och den här världen och den här kroppen är inte egentligen det är inte här jag hör hemma. Och där börjar Krishna. Där börjar Krishna att beskriva. Sen beskriver han yoga, hur de här olika metoderna för självförverkligande är där. Och han beskriver hur bhakti-yoga är den yttersta slutsatsen av alla yogametoder. Och sen kommer vi in här i 10:e kapitlet när Krishna verkligen, nu är vi förberedda nog. Nu kan vi höra när Krishna berättar om sig själv och hängiven tjänst. Till dem som ständigt hänger sig att tjäna mig, kärlek ger jag insikten genom vilka de kan komma till mig. För att visa dem särskild barmhärtighet skingrar jag som dväls i deras hjärta med kunskapens lysande fackla, det mörker som fötts av okunnighet. Jag är alla andliga materiella världars ursprung, allting utgår från mig. De visar som har fullständig kunskap om detta engagerar sig i min hängivna tjänst och dyrkar mig över hela sitt hjärta. Det kanske inte är öppningsrepliken, men inte desto mindre så är det den punkten vi kommer till när vi absorberar oss i Bhagavad Gitas filosofi och när vi allvarligt ärliga med att förstå verkligheten. Vem är jag? Var kommer jag ifrån? Var kommer världen ifrån? Vart är vi på väg? Finns det en Gud? Vem är Gud? Och i så fall, vad är vår relation? Och det beskriver Krishna här. Och när Arjuna hör det så skingras alla hans tvivel. Nu har han förstått det här. Och egentligen så är det väl så att Arjuna är en av Krishnas närmaste följeslagare. Och den här illusionen är troligen lika mycket för våran skull som den är för Arjunas skull. Så att Krishna skulle få möjlighet att tala den här Bhagavad Gita så att vi nu kan höra den. Men vi kommer till den här punkten och vi uppskattar att vi har möjligheten att ta till oss Bhakti-yogas principer och processer, att den här vägen öppnar sig för oss att närma oss Gud, att också närma oss vårt eget självförverkligande. Krishna är gudomens högsta personlighet och man ska alltid meditera på honom och njuta av sitt transcendentala förhållande till honom. Han är den högsta existensen. Han är fri från kroppsliga behov, födelse och död. Det är inte bara Arjuna som bekräftar detta utan också hela Veda-litteraturen, Puranas och krönikorna. Krishna är sålunda beskriven i all vedisk litteratur och i Bhagavad Gitas 4:e kapitel säger den högsta Herren själv: trots att jag är ofödd uppenbarar jag mig på denna jord för att upprätta religiösa principer. Han är den suveräna källan som inte har någon orsak utan som själv är alla orsakers orsak och utifrån vars väsen allting utgår. Denna fullkomliga kunskap kan erhållas genom den högsta Herrens nåd. Här uttrycker sig Arjuna genom Krishnas nåd. Om vi alls vill förstå Bhagavad Gita bör vi godta utsagorna i dessa 2 verser. Detta kallas för parampara-systemet, det vill säga att acceptera lärjungesuccessionen. Befinner man sig inte i lärjungesuccessionen kan man inte förstå Bhagavad Gita. Så kallad akademisk utbildning kan inte leda till förståelse av Bhagavad Gita. Trots alla bevis i Veda-litteraturen vidhåller de som är stolta över sin akademiska utbildning tyvärr sin envisa övertygelse att Krishna är en vanlig människa. Ja. Och så här 5000 år efter att Krishna var närvarande på jorden så är det inte som att vi själva kan gå och fråga Krishna hur ligger det till. Men vi kan studera skrifterna och när vi studerar skrifterna genom parampara, lärjungesuccessionen, som innebär att Krishna tar sig an en lärjunge som lär sig från honom men inte bara lär sig liksom att läsa utantill och att minnas sakerna utan som får det här förverkligandet. Och den personen i sin tur lär upp sina lärjungar och någon där i sin tur och så fortsätter den här kedjan helt från universums begynnelse. Och därför om vi kan läsa Bhagavad Gita, om vi kan vara allvarliga med vår egen motivation och vår egen hur seriösa vi egentligen är med självförverkligande. Om vi dessutom kan ta emot den här kunskapen i den här kedjan som Prabhupada kom från Indien på sin andliga mästares order egentligen. Och han översatte Bhagavad Gita från sanskrit till engelska. Han etablerade Krishna-rörelsen inte så mycket för att han gärna vill ha en rörelse utan för att ge möjlighet till så många som möjligt
att ta emot den här kunskapen, att applicera den i sina liv och att ha en plats att komma tillsammans med andra, att höra om Krishna, utföra tjänst till Krishna, för att det här skulle kunna fortsätta. Och nu, Prabhupada gick bort 1977 och vi fortsätter så gott vi kan. Så jag vill bara säga att när vi har tillgång till att höra Krishnas budskap, vi har tillgång till att applicera, till att göra Krishna-medvetande. Det är inte bara någonting vi hör om på lite avstånd, utan vi kan faktiskt göra Krishna-medvetande till en del av våra liv. Och speciellt om vi kan göra det i umgänge med hängivna, så har vi all möjlighet att i det här livet förverkliga de här sanningarna om oss själva, om Gud och vår relation. Tack så mycket. Hare Krishna. Tack för att du tittar. Vi hoppas kunna lägga upp nya avsnitt varje tisdag och torsdag. Vi vill jättegärna få frågor och kommentarer där nere. Det finns också lite information och länkar och såklart subscribe-knappen. Tack! Hare Krishna. Vi ses. I'm a Hare Krishna and I approve this message. Subscribe. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna.